ungarna har varit extremt flitiga i hallonsnåret i år, ser jag. Det är inte mycket som finns att skörda alls. Och mamman får nog vara glad om jag lyckas samla ihop en handfull hallon till frukostfilen så småningom. Den här hallonraden ser inte så mycket ut för världen just nu. Den håller på att återhämta sig efter en flytt. Den flyttades hit för 1,5 år sedan ungefär. Så att det är kanske först nästa år som jag får någon skörd att tala om egentligen. Jag får många frågor om mina hallon och hur jag gör för att sköta dem. Och jag tänkte börja en liten serie om hallonen här. Jag skär ju hallonen riktigt, riktigt kraftigt 3 gånger om året. Och idag tänkte jag visa hur jag gör nu under sommaren. Det jag minst av allt önskar mig med den här raden av sommarhallon är att hela ska utvecklas till ett ogenomträngligt snår av hallon. Och jag är helt säker på att du vet hur just precis ett sånt ser ut. Och därför är jag då väldigt mån om att beskära plantorna så väldigt hårt. Dessutom så mår hallonraden bra av att glesas ut emellanåt så att det blir luftigt och fint mellan plantorna. För att då minska risken för angrepp på bladen och också då de här skotten som sätter hallon sen. Nu under sommaren så går jag igenom planta för planta. Och varje planta består då dels av förra årets skott som lätt känns igen här för att de har blivit lite mer som grenar. Du ser de är bruna i färgen. Och sen har vi de här gröna, lite tanigare sakerna. Det är skott som har vuxit upp i år. Och de känns ju igen då för att de är alldeles gröna och inte så kraftiga. Och de här skotten som växer upp i år, de kommer att ge skörd nästa sommar. Och det här är alltså fjolårets skott och de ger skörd i år. När de här plantorna har återhämtat sig sen så kommer det vara som en stor vägg här av frodiga fjolårsskott som allihopa bär rikligt med hallon. Det är ju naturligtvis min förhoppning. För att det ska bli så nu då, så försöker jag sköta plantorna så gott jag bara kan och ge dem riktigt bra förutsättningar. Och det betyder då att jag skär dem riktigt, riktigt hårt. Och det jag vill åt är en rad mer väl sammanhållna plantor. Alltså alla skott som hör till en och samma planta ska växa i, som i en liten klump. Och allt som växer utanför den rimliga ytan så att säga, det tar jag bort. Rakt upp och ner. Det kan verka lite taskigt och sådär mot plantan. Men jag får skitbra resultat genom att göra så. Här ute i hörnet till exempel, här växer en väl sammanhållen planta. Den har flera skott från förra året. Samt då att jag har vuxit upp 5 stycken skott från i år och de låter jag stå kvar där. Men några decimeter vid sidan om här, här är det också då vuxit upp en helt egen liten planta som inte alls hör dit. Den tar jag bort, rakt upp och ner. Och först provar jag att dra bort skotten så jag får med så mycket av rötterna som möjligt också. Voilà! Oh, här var en hel hallongömma som barnen hade missat. 1-0 till mig. Vad gott. När jag ändå är här och jobbar nu så försöker jag ju förstås också ta bort om det har vuxit in lite gräs i planteringen eller hyfsa till kanten och sådär. Så det ser lite tjusigt ut. Annars så består då sommarbeskärningen i att jag tar bort alla spröt, alla skott som växer fram som inte hör till själva plantan. Och det handlar då om alla skott som växer ut här i gräsmattan. Allting som växer upp mellan plantorna eller bakom plantorna, in till nästa rad och så vidare. Allt sånt där rycker jag bort eller klipper bort beroende på vad som är lättast då. Och på det sättet får jag en plantering som är väldigt luftig. Och där också de spröten som hör till respektive planta kan växa sig väldigt kraftiga och fina så småningom. Så är det med den saken. Ganska lätt att göra också, faktiskt. Om du är nyfiken på nu hur de här plantorna står, hur jag har planterat hallonraden och också hur jag gödslar mina hallon, så kan du kolla i beskrivningen till det här klippet, för där har jag lagt in länkar till blogginlägg som handlar just precis om det. Så är det med den saken. Tack för att du har tittat. Hej då!